Det här var ju så här lite småskojigt, eller så där, eller inte. Men vad fan, kan ni snälla sluta spamma? Klockan är alltså 2:50 och jag vaknade alldeles precis nyss av att jag såg vad klockan var och bara flög upp. Jag vet inte vad som hände igår kväll, men jag kunde verkligen inte, alltså jag var inte trött. Jag vet inte vad fan det var, jag var inte trött. Så jag kunde inte sova, jag vaknade till typ 5. Det här går inte, nu måste jag fan, nej, nej. Don't nobody know, while I'm on the road, all up in Japan, running on my own, hop up off the phone, get it while I can. Nu tänkte jag bara att jag ska ta och gå till ICA för att skicka iväg ett litet paket här. För att jag ska, alltså det är grejer som jag har sålt på Spock på appen då. Den där säljappen, det är så jävla kul när man väl, alltså det är alltid kul att lägga upp och så tjäna en extra slant. Tack så mycket. Alltså kolla, de säljer typ en massa saker här. Jag typ så stanna för att kolla efter presentet till mammas julgrej. Men Anton kom så att jag hinner fan inte. Teddan, är du hemma nu? Har du haft det bra? Har du haft det bra? Har du sovit med mamma sen? Ja, Teddan. Ja, har du haft det bra? Jag tänker att jag kan ta bussen in nu till stan lite tidigare än jag egentligen ska vara där. För jag ska träffa Mollan där 7:00. Men jag åker in lite tidigare. Klockan är nu typ 16:30 snart. Jag tänkte ta 16:30 bussen. För att jag ska köpa lite grejer och passa på liksom. Jag kan bara göra det innan hon kommer då. 24, yeah. I'm ready for it. Nu är hela min väska fylld med present till jag får inte säga till vem det är. Men det jag fixat nu är att jag kan inte skriva någonting sedan jag kom till stan. Sen köpte jag bara en cola ända så att jag får lov att sitta här. För det är så jävla deget på Espresso House. Och jag har inte lyssnat på någonting annat utan jag vill bara ha en kall cola. Jag tänkte nu sitta och svara på lite mail. Det är jävligt jobbigt att göra det på mobilen, men jag tänker att jag behöver göra det så att grabbed that thing like I went smoking on a corner. All my homies stayed on, told me I'm a stoner. Mollan, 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 Mollan. Mollsan ska vara här. Mollsan. Jävlar vad snabb du var. Åh, oh, hej. Åh, oh, är det? Åh, oh, hej. Hur är det? Det är bra. Det är så jävla kissigissigt. Fint va? Åh, oh, ja. Åh, oh, vad jävla lent det var. Då är det dags en matdejt. Gött är det. Så alltid det. Antingen det eller curry. Got some jelly-ish, but I don't look like Homer. Otto-punken. Det är Otto. Oro. Det är rutan tom den här. Lanser inte mig nu överhuvudtaget eller? Nej, dra ner rutan. Nu ser han det. Vad händer nu då? Nu ska vi åka till vi tankar. Kan jag få prata klart nu? Tack. vi ska tanka och så alltså fan. Fan, hans problem. Jag stör. Vet inte. Ja, vi ska tanka sen ska vi åka till bio va och kolla vad det går för filmer. Ja. Och så sen får vi se vad vi tar på efter det. Mm. Kanske gå på bio nu eller så gör vi det om några timmar eller så. Senare igår när det passar. Gött är det. Alltså. Nu är vi på bion. Det är för godis. Vad du köpt för godis? Den här. Sådana. Vad heter de? Jättesalta. Underworld Blood Wars. Fint ändå. TV-spelskvällar, hologrambio och bio. Ska du ha kameran nu? Klockan är nu 23:56 och jag kom alldeles precis hem. Så jag tänkte att jag ska ta och använda den sista tiden på den här kvällen på att redigera. Och jag ska inte sitta upp lika länge som jag igår. Fy fan. Tanken var egentligen idag hade jag tänkt att jag skulle ge mamma sina så här, alltså sina presenter som hon inte har fått in de senaste dagarna. I sin strumpa. Men hon är jättetrött efter idag. Hon har varit iväg på lite ärenden och så. Så att jag får flytta fram det en dag till. Det kommer i nästa vlogg. Kollar du på Skam? Jag gör inte det faktiskt. Alltså jag har ju såklart hört allt snack om den jävla serien. Men jag har inte sett och jag har funderat på vad jag gör. Men jag är ganska dålig på att börja kolla på nya serier för att jag fäster mig ganska lätt vid en sak. Alltså det är Family Guy idag. Och jag har väldigt svårt att liksom bara titta på annat. Jag vet inte vad det är. För jag kan typ inte koncentrera mig. Det vet jag ju annat ändå. Så att nej. Jag har inte det. Godnatt på er och tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Så ses vi helt enkelt i nästa.